hjärtligt fucking välkomna! Hej och välkomna till en helt ny. Nu är det jul igen, ni borde slått och kom igen. Fan. Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Ni har säkert redan läst titeln, många har väntat och dagen är kommen. Jag ska dricka bärs, det är december, jag har en tomteluva på mig. Jag ska dricka julöl. Så idag ska vi testa 5 stycken olika julöler. Vad är det för några? Jo, det får ni se när jag väl börjar. Jag samlar på med det bästa av det bästa hoppas jag. Och julöl brukar oftast vara mörk öl. Som ni vet vid det här laget så gillar inte jag mörk öl. Jag kan hålla mig till en Norrlands. Men ja, vi får se hur det här slutar helt enkelt. Så jag tycker vi bara kör igång. Jag pratar så här mycket och ni orkar väl säkert inte lyssna. Men jag tycker vi öppnar första bärsen, pratar lite om den, dricker den och ser vad den har erbjudit helt enkelt. Hinken är redo i bakgrunden. Vi kör igång. Första bärsen är en Eriksberg. Och det här är en 5,6a, en julöl och det är en väldigt stor flaska. Det är 50 centiliter. Jag har aldrig druckit den här, liksom inte ens den vanliga. Men det här är en julöl. Det står så här, en riktigt god jul sedan 1864. Och jag levde inte 1864 så jag vet ju inte. Tycker det ser lite ut som en glögg, en flaska med glögg. Men vi ska öppna den här, dofta och se vad den har för aromer och karaktär. Luktar gott. Fan. Det luktar vanligt bärs, lite så här brödigt, lite knäckebröd. Men det är skittrevligt. Och som vanligt så har jag det klassiska fulölglaset. Vilken karaktär, hur gör man? Ingen aning, gör man så? Nej, jag vet inte. Oj, vad mycket gjort. Fy fan, jag gillar inte mörk öl för 5 öre, men vad fan. Vi testar. Julöl brukar oftast vara lite sötare då julmaten är väldigt salt. Och då brukar man dricka julöl för den är sötare och passar perfekt till den salta maten man har på julbordet. Den påminner inte så mycket om de mörka ölen jag testade förut. Den här var lite mer så här, lite mer brödig. Men smakar ändå bärs liksom. De andra smakar ju mer så här askfat och liksom förorening. Det här var helt okej alltså. Poängmässigt, jag sätter nog en 5 av 10. Det är liksom, det är bra. Det är jävligt bra för att vara mörk öl och som ni vet så gillar inte jag mörk öl. Jag tycker den var god, jag tycker den är lite fruktig. Inte för att jag kan någonting om bärs egentligen, jag dricker bara bärs liksom. Jag tycker den känns lite fruktig, den var väldigt frisk och söt. Inte sådär bäsk så den här åker lätt ner. Den var trevlig, fan 5 av 10 är skitbra, Eriksberg. Öl nummer 2, det är en klassisk Falcon, julbryggd. Och det här är en tradition sedan 1898. Och jag kan ingenting om den här, det står julöl. Så här ser den ut. Jag tycker den är fin alltså, det är en fin flaska. 5,2, ska vi se om den här doftar någonting annorlunda. Den luktar nästan ingenting. Sådär, det här borde räcka. Aj fan min näsa. Men vi testar här. Den här var god, den här tycker jag smakar ljusöl. Den här var inte lika bröd och inte lika liksom så här kaffetoner eller såhär. Alltså man säger askfatstoner. Eriksberg var lite mer så här, lite grövre på den fronten. Den här var lite snällare. Men jag gillar den här. Jag gillar ju Falcon annars också. Men den här var helt okej alltså. Den var trevlig. Jag kommer ge den här 6 av 10. Den var lite bättre än Eriksberg. Den här var mildare i smaken, inte lika mycket så här cigaretttoner och gamla fimpar. Den var lite renare känns det som. Den var mer lättdrucken. 6 av 10 är underbart. Faktiskt. Grattis. Bra start. 2 bärser som liksom, som inte har varit någon besvikelse. Vi har 3 kvar och det, allt kan ju förändras liksom. Men det här känns fan lovande. Nej men fan vad trevligt. Den här rekommenderar jag starkt till Janssons vid julbordet. Eller kanske senapsillen. Eller kanske när Aladdin-asken åker fram. Eller paradisasken. Då kan den här sitta fint framför brasan och bara och kanske äta någon pralin eller 2. Nu är det jul igen, ni borde slått och koja. Vill ni följa mig på Snapchat så kan ni göra det, den kommer stå här. Så det är bara in och följa, jag försöker svara på alla som skriver och jag är väldigt aktiv där. Så att säga. Sådär, nu har vi testat 2 stycken bärsar. Vi går till den tredje nu direkt. Och den här bärsen kommer jag tycka är äcklig. Jag är nästan 100% säker på det. Och det här är alltså Sofiero julöl. Ett mörkt och väldigt mustigt julöl står det. 5,2 extra speciell står det. Det tvivlar jag på. Fy fan. Burken i sig är väldigt julig. Det är så här, man tänker liksom på polkagris och liksom snö som faller och julklappar och tomten som kommer in och säger ho ho och är lite full. Det är trevligt. Jag gillar inte vanliga Sofiero alls. Det är väldigt många som bara, vad fan, hur kan du inte gilla Sofiero? Det är bästa bärsen. Det är verkligen inte, jag tycker verkligen den är vidrig. Men vi ska öppna här. Fuck. Alltså det kunde ha varit en vanlig Sofiero ljus. Jag hade ändå liksom, men vet jag, det kanske är god. Ja, den här luktar fjärt. Eller typ som den öppnar ett paket med så här färdiga köttbullar. Luktar fjärt liksom, lite unket. Fy fan. Har vi hällt upp lite bärs här? Den här ser ju ut som de andra eftersom det är en mörk öl. En julöl. Ja, Sofiero 5,2 julöl. Ja, vad ska man säga, vi får väl, fuck.
Det där var väl ingen höjdare. Nu åkte vi ner på botten igen. Vi var på väg upp, men vi åkte ner igen. Tack vare den här jäveln. Som jag sagt många gånger när jag testar bärs. Det är som att dricka liksom så här. Tänk dig ett askfat fullt med gamla fimpar. Så har det regnat, så har det hamnat lite vatten i och så dricker man det liksom. Det är ju inte trevligt. Den här bärsen passade perfekt i det här ölglaset. Ful öl, för det där var fan inte trevligt. Den här var ingen trevlig alls, vilken jävla besvikelse. Sofiero, julöl, 5,2 kommer jag ge en etta. För det här var inget trevligt alls, jag gillar inte Sofiero. Har aldrig gjort och kommer nog aldrig göra. Skulle jag rekommendera den här till en maträtt så skulle det vara skit i drickan och ät bara. Nu ska vi gå vidare till den fjärde och näst sista bärsen. Och det här kan bli lite bättre, nu kommer vi kanske jobba oss uppåt igen. Fjärde bärsen är en klassisk Mariestads. Och ja, den ser ju inte ut som något speciellt liksom. Den ser ut som de vanliga burkarna. Bara att det här står ju liksom julebryggd. Och ja, hantverk och tradition. Öltyp, mörk vinterlager. God jul, 1848, trevligt. Mariestads, julebryggd. Jag gillar vanliga Mariestads, men som sagt, det här kan ju sluta åt alla håll och kanter. Nu ska vi hälla upp den här och se vad den har att erbjuda. Den här luktar Irish Stout lite där. But Irish Stout känns lite mer så här rökig. Jag gillar ju Mariestads annars, men det här, ja. Vi testar. Jag fick lite rysningar där, den här var kraftfull jämfört med de andra. Vad fan ska jag säga, det finns inte så mycket att säga om den här jäveln. Jag vet inte fan, det var väl inte så jävla kul det här. Lite besviken, men smaken var väldigt tama, men ändå inte. Det var så här, den var liksom mitt emellan, så jag kommer nog ge en 3 av 10. Ingen full pott, verkligen inte. Nu ska vi gå vidare till den femte och sista bärsen. Det här ser jag fram emot. Jag brukar inte dricka den här bärsen vanligtvis, men ja, vad fan. Det kan bli kul. Pripps blå. Julöl. Fin flaska. Det är inte ens en flaska, det är en burk. Vad fan säger jag flaska för? Då ska vi läsa lite här. Den svenska mörka lagen, bryggd med julkänsla. Det får vi hoppas att den är. Jag har ingenting att säga eftersom jag har inte druckit den här. Luktar ingenting, väldigt tam i doften. Inga aromer eller karaktärer som slår till mig i ansiktet när man doftar. Den här ser ju ut som precis alla andra. Sticker inte ut alls. Jul! Ho ho! Okej, Pripps blå. 5% i julöl. Bryggd med en jävla mycket julkänsla. Ska vi nu testa här och se vad den har dock erbjuda. Har den några smaker som kommer överraska mig? Det tror jag fan inte. Den var väl inte så jävla hemtrevlig den där. Den var bättre än Sofiero, det kan jag säga direkt. Men jag sätter nog en 4 av 10 på den här. Sådär, nu har jag, tomten Ludvig, testat 5 olika julöler. Var det nice? Ja, jag börjar känna lite så här, lite stämning. Eftersom jag dricker lite emellanåt också, mellan tagningarna så att säga. Jag tycker det var helt okej. Det är väldigt varmt här inne, det känns som att jag kommer få en blodpropp eller 2 i benen just nu. Trevligt, hälsosamt, det känns som att jag kommer få en stroke när som helst också. Men det är ju också jätte... jag vet inte, jag kan inte ens prata. Det är ju bara tecken på att jag kommer få en stroke snart. Nej, för fan. God jul. Ho, ho. Så där, gillar ni den här videon får ni gärna tumma upp den här videon och prenumerera om ni inte redan gör det och slänga iväg en kommentar. Vad ska Ludvig testa i nästa video? Skriv seriösa kommentarer så kommer jag ordna det och jag tänker inte testa kokain och skit för jag har inte råd. Och det kommer komma mycket julrelaterade videos framöver. Det här är bara början, era jävlar. Hoppas att ni får en jättebra torsdag i alla fall och ja, som sagt, hoppas att ni gillar videon. Så ses vi i morgon förhoppningsvis. Och då blir det ännu mer julrelaterade videos. Vad fan ska man säga nu då? God jul helt enkelt. Hälsningar från Ludvig, The Santa Claus. Hej då. Cut.